Sitter på Bern Arena med Axel Kjell. Läget? Bra, tack. Ja. Om vi börjar i det som har varit, IFK Göteborg här sist. Hur upplevde du matchen och slutet framförallt? Ja, men det är väl, om man ser till matchen som helhet, så tror jag det är vår bästa prestation för året här på hemmaplan. Och det var skitkul att kunna ge alla örebroare som hittade hit den prestationen. Sen så blev det ju en lite speciell match. Jag tycker vi dominerar stora delar av matchen, men hamnar ändå i 2-0 underläge. Så att det är grymt starkt att kunna vända och i alla fall få med sig en poäng. Och slutet där vi liksom fightas för att få in både reduceringen och till sist en kvittering. Där vi liksom får spela mot kubanerna. Där vi har sektion K. Det skapade en grym känsla på arenan, tycker jag. Och jag sa det på presskonferensen, men jag sa det också till grabbarna efter matchen. Att det här var liksom verkligen en poäng som vi tog tillsammans. För att det fanns... När man spelar så pass bra som vi gjorde och man hamnar i underläge och man missar straff, så är det lätt att man tappar energi. Men under de stunderna så fick vi grym hjälp med energin från just från fansen och framförallt de som var närmast här. Så att jag tror att hade vi inte fått chansen att anfalla mot det målet, så tror jag inte vi hade kunnat vänta. Så att det var någonting vi gjorde tillsammans. Grymt jobbat av spelarna och grymt jobbat av supporterna. Så en skön känsla efter matchen, samtidigt som en lite besvikelse att vi i situationstecken bara fick en poäng. Hoppas alla supportrar tar till sig av det och känner den grejen. Två noteringar kring den här matchen som jag tycker är intressant. Det är ju då det alltså, kollektiva mentala inställningar att komma tillbaks. När det har sett lite tufft ut på hemmaplan. Man spelar väldigt bra. Ni gör en fantastiskt bra match. Hamnar ändå underläge 0-2 och lyckas vända det. Broberg missar straff. Det är han som slår in den bollen in till 2-2 målet där. Hur ser du på den mentala styrkan som jag när jag satt och kollade på det. Och det var ribbträffar och det var det här kommer inte gå. Och så ändå går det. Är du förvånad? Nej, men det kan jag väl inte säga. Jag tycker att jag har sett det under stora delar av året. Och man ser också under... Vi har ju perioder under matcherna där vissa spelare är lite lägre och vissa lite högre i form av liksom, energi. Men jag tycker att de pushar på varandra på ett bra sätt. Det känns som ett grymt kollektiv. Även de som, ska man också addera, de som kom in från sidan i Yasser och i Agon hade ju stor påverkan på att vi kunde få en poäng. Så det är också viktigt att vi får energi in från bänken. Så att, samtidigt så är det extra kul då när man verkligen fightas som vi gör hela vägen in, att man får lite betalt i alla fall. Och det här var mer än en poäng i känslan och någonting som vi verkligen kan ta med oss framåt. Och inte bara med på Ersberget sa ju direkt efter matchen att vi ska vara glada för uttaget. Vi borde inte ens fått en poäng sen efter att den då fått det här. Liksom. Ni gör väldigt många saker väldigt bra och väldigt rätt just nu. Det har också talat mycket så här i truppen och runt omkring och även utifrån om att nej, men det finns mer potential. Det blir bättre resultat. Men nu börjar resultaten komma. Hur ser du hösten an här? Det är matcherna som är, liksom, det är nästan halva kvar. Nej, men så är det ju. Vi har ju haft ett tydligt fokus att vi ska ta det match för match. Samtidigt som man blickar lite längre fram, så är det klart att vi har ju inte varit helt nöjda med våren. Det måste vi vara ärliga att säga. Vi har väl känt att det är små saker som har fattats för att vi ska kunna få det på plats. Och då kan det bli riktigt bra. Nu är vi inne i ett bra flod, framförallt de senaste tre matcherna. Samtidigt så vet vi att det är ingenting som har kommit gratis, utan vi har jobbat hårt under en lång period och det är ingenting som liksom, det är inte per automatik så att det kommer fortsätta nu att bara rulla på, utan vi kommer behöva jobba precis lika hårt i veckorna. Kanske så att vi får något bakslag någon match, men vi ska upp på hästen igen och jobba hårt, så att det är liksom våran inställning. Men det är klart att vi har fått energi av de här prestationerna och känt att det har funkat lite mer. Vi har kunnat bygga vidare egentligen match för match. Vi har kunnat ha lite bättre kontinuitet. Många spelare som visar bra form. En konkurrenssituation som gynnar alla. Så att just nu så är det så här mitt emellan två matcher. Mycket som är positivt. Ser ditt jobb annorlunda ut nu när det under i alla fall tre matcher har sett lite bättre ut och resultaten framförallt har kommit? Att, som du är inne på då, ingenting kommer gratis, man ska bibehålla. Jobbar du på ett annat sätt? Lägger du om jobbet? Liksom, nej, men, att det går tuffare? Nej, men jag tror att retoriken behöver man nog anpassa lite grann. Vad behöver spelarna i vilka stunder under säsongen och vilka stunder under veckan? Så det försöker jag alltid tänka på. Det är klart att vi ska fortsätta att boosta det här, men framförallt efter matchen mot Helsingborg, som vi fick väldigt mycket cred för att vi hade gjort bra, så var jag och gruppen också eniga om att ja, men vi kan bättre. Det var ingen perfekt match. Vi lyckades vinna med 4-1 borta, vilket är grymt, men vi var långt ifrån perfekta. Och det tyckte jag syntes inte i Göteborgs match. Det är samma sak nu framåt också. Jag tycker Göteborgsmatchen var bättre än Helsingborg, men nu är målet att göra ännu bättre mot Kalmar. Så att på samma sätt som när vi har fått kritik och när det inte riktigt har stämt, så har det kanske handlat om att lyfta upp spelarna och gruppen lite grann också. Så att retoriken är viktig som tränare. Sen är det klart att när vi har kunnat fortsätta haft kontinuitet i startelva och spelare som har spelat, kvaliteten har höjts på träningen i och med att vi är fler och fler som tränar bra tillsammans.
så blir det ju också man kan bygga vidare på ett annat sätt än behöva jobba mer med att nu behöver vi bygga relationer till nästa match för vi har avstängningar eller skador. Så att lite annorlunda samtidigt som den stora delen är ju konstant. Men det där är ju intressant då efter den där 1-4-1 seger mot Helsingborg. Vad är det du ser kan göras bättre? Liksom? Vad är det man jobbar på? Det här måste vi bli bättre på. Vi tyckte starten på matchen kunde vi gjort bättre. Vi tyckte att vi släppte till något inlägg för mycket. Vi tyckte vi i vårt kollektiva försvarsspel släppte till lite ute framför våran backlinje under en period i andra halvlek. Så det är också så jädra viktigt. Jag tjatar ju mycket om prestation och prestationsfokus. Då får inte jag ryckas med av dåliga resultat. Och gruppen får inte ryckas med för mycket av de bra eller dåliga resultat. Ja, men det är tufft. Men det jag gör tillsammans med tränarteamet och spelarna att vi sätter på analysglasögonen och tittar på att delar i spelet som vi kommer överens om vad var bra och vad var mindre bra. Och där, det fanns en del att ta av Helsingborg samtidigt som man måste också lyfta en hel del saker som var jättebra. Hur mycket får man ryckas med när det går bra då? Om man inte ryckas med när nej, det går nej, men inte. Man får inte bli för glad. Nej, på samma sätt. Så man måste tillåta sig att ha energi på samma sätt som att dagen efter match och direkt efter matchen så måste vi få vara väldigt glada och stolta över om vi har gjort någonting bra. På samma sätt så vi måste få vara besvikna och nedstämda om vi har gjort någonting dåligt direkt efter matchen och dagen efter. Men sen så måste vi börja jobba på in till nästa match och det är nya matcher, nya ingångsvärden i varje match. Mm. En grej som jag pratade med Daniel och Jimmy i poddsammanhanget nyligen, de talade så mycket om det här med video, att man kollar individuellt på alla spelare, både bra och dåliga grejer och sådär. Och någonting som jag tycker att man kan se tydligt med er den här säsongen är att det de senaste matcherna, att det är mycket färre bolltapp. Och det är lite rakare spel på Carlos, det behöver inte vara liksom, vet, Guardiola för att se. Är det medvetet? Hur medvetet är det och hur har ni tänkt kring det? Liksom? Man lägger ju inte om tränare, det fattar jag. Men alltså, hur mycket justerar du? Liksom? Nej, men vi justerar nog en del från match till match. Och vi har ju också identifierat saker som har varit svagheter under perioder där vi har haft för många bolltapp centralt. Och där vi kanske framförallt mot lag som har stått med en högt backlinje inte varit så bra på att spela in bollen bakom. Sen är det också så att ju mer spelarna får spela tillsammans, ju längre in vi kommer i säsongen, desto bättre blir deras samspel för de lär känna varandra bättre och bättre och det är nog också en faktor, absolut. Man ser ju också en del av de där framspelningarna som har gjort under de här matcherna, både mot Falkenberg här och även mot Helsingborg, så det är ju grymma. Det känns som att jag vill liksom träna på att det inte bara är någonting som sker. Men så här, jag tror att matchen mot Falkenberg och Elfsborg, eller mot Helsingborg, förlåt, så hade vi gjorde ju 8 mål de 2 matcherna. Jag tror att 5 eller 6 av dem kom till på saker som vi faktiskt enligt arbetssättet har jobbat ganska mycket med. Så det glädjer mig som tränare för att mål uppstår ibland av en slump också. Men det fanns tydliga riktlinjer utifrån principer som vi jobbar med som vi kunde koppla till de målen. Och det skapar också en trovärdighet gentemot gruppen att jobbar vi med det som vi har kommit överens om så ger oss stora chanser att skapa målchanser och göra mål. Det har ju också snackats nu då sista tiden rätt mycket om spelare som gjort det bra som Filip Rogic, Erik Larsson, även Oskar Jansson, Carlos. Alltså vad är statusen på de här spelarna att vara kvar? Carlos har vi liksom, det är ju Malmö som bestämmer, men de andra där, vad vet du, vad kan du säga om dem? Man kan väl alltid säga så att ju närmare ett fönster börjar stänga sig desto mer börjar det ryktas. Mm. Och så har det varit nu också, det har ju funnits en ganska lång period. Både rykten och intresseförfrågningar på många spelare i vår trupp och det har fortsatt. Sen så kan man säga att just nu så ligger ingenting konkret och vi vet också att ska det vara spelare som lämnar så ska vi få bra, ska vi få bra betalt, marknadsmässigt betalt. Mm. Så att det är någonting som man får, det är ingen skillnad mot tidigare fönster på sommaren som jag varit med bakom. Jag vet att det är en period där det spekuleras på de spelar in och spelar ut. Och det har hänt en del i ÖSK under det här fönstret. Omo har försvunnit ut och Yasser har kommit in. Och det är inte helt omöjligt att det sker någonting mer. Samtidigt som vi sitter ganska så bra där vi sitter och känner oss trygga i den strategin som vi har. Du har en supportergrupp på Twitter tror jag som la upp en omröstning där om vad de tyckte att pengarna skulle, vilken mängd pengar det skulle vara för Erik Larsson. Jag tror det handlar på en 20 miljoner. Mm. Vad tror du? Svårt att spekulera om summor. Det man kan säga att det är ju en ung spelare som gör mycket mål och som är... Inte bara mål, alltså de hela Maradona-grejerna. Nej, men som gör prestationer både offensivt och defensivt som är redan nu på en hög allsvensk nivå. En kavallvarning på en del defensiva löpningar. Absolut. Plus att det finns enormt mycket potential. Ja. Så att det är klart att det är en spelare som är värd mycket pengar. Samtidigt så det som jag imponeras mest av med Jake är ju att den här lilla karusellen, eller vad man ska säga, om rykten, den startar ju någonstans i slutet på våren i samband med U21-uttagningen och sådär. Jag tycker nästan att
Ja, men han har fortsatt att bli bättre och bättre. Ja. Han har kunnat fokusera på planen. Mm. Och det är imponerande. Och det säger en del om hans karaktär och hans målmedvetenhet. Och också hans vilja att göra laget bättre varje dag. Mm. Okej, okay, då är det ju Kalmar borta som gäller måndag kväll, va? Stämmer. Känslor inför det? Jag ska säga att det är ett Kalmar som, om man tittar på motståndaren först, så är det ett lag som har haft ganska så tufft. Mm. Samtidigt ett lag som har gjort många bra prestationer. De har slitit lite med skador och de har slitit lite, inte riktigt få igång målskyttet. Samtidigt så vet vi att komma till guldfågeln är ju jättetufft. Ett lag där vi ser sist mot Hammarby som kan skaka alla. Men vi kommer dit med en bra känsla och vi är sugna på att sakta men säkert nu börja jobba oss mot den matchen. Och det är såklart vi ser fram emot det. Var det 1-1 här, va? Stämmer. Vad har man för nytta? Kollar du på den här matchen? Ja. Vad har du med dig därifrån konkret då, som du tänker att... Men några saker, de pressade oss ganska högt. De spelade man-man centralt. Och de hade några rotationer i sin backlinje och sitt anfallsspel som jag tror att de säkert kommer fortsätta jobba med. Sen så blir det så att jag tittar på matchen så när vi mötte dem sist. Och sen tittar man på de senaste matcherna så ser man saker som hänger ihop. Så att det är också ur tränars perspektiv, det blir spännande när serien vänder. För de har mött alla lag en gång. Man går tillbaka och tittar på vad fungerade när vi mötte dem sist. Spelar de på ett liknande sätt som sist? Och nu har vi haft några matcher där, ja men Helsingborg till exempel, det var ju väldigt tajt emellan. Så där fanns det mycket vi kunde ha nytta av. Falkenberg var lite längre emellan, de hade bytt system in till matchen. IFK Göteborg var hyfsat tajt emellan. Så att det är också lite extra för mig som tränare att kunna klura lite grann på. Det känns som du talat till din förtjänst lite, va? Jag menar, du såg Helsingborg tajt in på, du liksom fick stryk här och sen en vecka efteråt vann där 4-1. Mm. Eller? Kan du känna dig lite såhär, fan det gjorde jag ju bra, eller? Nej, men det är klart, jag som spelarna har ju matcher där man är mer eller mindre nöjd rent taktiskt. Och det är klart att vi har fått till några bra matcher tack för att spelarna har gjort det bra, men också för att vi har hittat en taktik som passar just i den matchen. Mm. Så det måste man också känna en nöjdhet med. Jag vet inte om jag minns helt, du har ju bättre koll, men det var en del bolltapp mot Kalmar i början. Men vi hade problem med deras man-man-orienterade press där de spelade precis 3-3 centralt. Och vi lyckades inte hitta framförallt en yta bakom deras backlinje som de bjöd på ganska så stort. Och då ledde det till en hel del bolltapp. Oskar gjorde några jätteviktiga räddningar. Mm. Sen åt vi oss in i matchen mer och mer, men vi lärde oss mycket av den matchen också och vi får se vad det blir för förväntad matchspel nere i Kalmar. Kalmar är också ett lag som är lite lurigt att scouta för att de senaste matcherna hade de bröderna Elm utanför. Nu kan de vara tillbaka och det är två spelare som har stor påverkan på Kalmars sätt att spela. Men du, när du kollar på den här matchen, kollar du mest på hur Kalmar spelade när ni spelade här eller kollar du på de grejerna ni gjorde? Och ja, men grejerna som vi gjorde. Och det är också en styrka när man absolut stärkas i analysväg är när man får se sig själv göra någonting bra, exempelvis. Vi kunde använda något klipp när vi mötte Göteborg borta, saker som vi gjorde bra där, och så visar man det för spelarna så att det här gjorde vi mot dem borta och om vi kan göra något liknande nu när vi spelar mot dem hemma, det var en liten del av vårt försvarsspel, ja då har vi, det är viktigt för oss och det blir starkare än att se Sundsvall göra mot Göteborg eller se Helsingborg göra mot Göteborg. Får man se sig själv göra någonting så upplever jag att det är väldigt starkt. Därför jobbar vi mycket med återkoppling från våra träningar också, då spelarna får se sig själva göra saker på planen som vi bedömer som bra eller mindre bra. Ja, okay. Bra. Stort tack för din tid, varmt lycka till mot Kalmar till att börja med och så tar vi det här. Yes, tack så mycket. Tack.